Hej och välkomna till Thrive! Hashtag 3 i chatten. Vi kör här att jag har kommit in i editorn för att jag körde lite efter off-cam. Det var inte så jättemycket, jag kom bara in i editorn så jag kunde pausa för att spelet går inte heller att pausa. Jag såg även vad vi heter, för vi heter Premium Thrivium. Passade namn till spelet. Generation 4 ser man även här. Och där är min hastighet och hur stor jag är. Och så mycket hur ATP jag kostar. Som ni ser så har jag inte lagt till någonting i editorn. Så jag tycker att vi går ner här lite. Så tar vi mer såna här, för att det är bara det bästa som man kan få. Eller jag egentligen, såna här glukosvap, eller skulle inte heller vara riktigt fel. Kör en glukosskapare, så en sån här, för då får vi noll mutation points kvar. Men vad bra, då har vi exakt noll. Då har vi gjort oss värda. Men i alla fall, jag har hört mycket kommentarer om att det här spelet, det är många som tycker att det är lite komplicerat. Det är ganska mycket att hålla koll på och lite sånt. Det är jättemycket olika namn och sånt. Men egentligen så är det inte så jättekomplicerat. Utan det enda man behöver hålla koll på är glukos, ATP och sen fosfates. Resten är bara, ingenting man egentligen behöver hålla koll på. För att suicide kommer jag inte trycka på. De här kommer inte gå upp eller ner. Det är för att spelet inte är klart. Och inte det heller det här. Population behöver man knappt heller hålla koll på om man inte är nära noll. Så egentligen så är det bara tre grejer man behöver hålla koll på. Så egentligen så är det inte jättekomplicerat. Men vi får hoppas att det är flera som kommer in, för att det är inte så mycket. Jag har inte så mycket prenumeranter. 5 subs. Men nu är vi lite utav en jättebra species. Alltså en jättebra, bara en liten cell. För att vi får glukos hela tiden. Och även ATP. Och så kan man även skaffa en ammoniagörare. Och det är ammonia som gör att vi får glukos. Nu tappar vi lite ATP. Då kan man stanna. Så gör man så. Anledningen till att jag förlorade, att jag dog hela tiden i förra avsnittet, var för att jag fick slut på glukos, vilket gjorde att jag inte fick någon ATP, och då dog jag bara. Men nu kan vi gå in i editorn igen. Så då kan man gå ner här, och så finns det en sån här liten grej. Den gör bara mer glukos. Den här, vad gör den? Den gör ammonia. Då är det den här vi vill skaffa, för att den här gör ATP, luft och nitrogen, och de är bara grejer som man inte behöver hålla koll på, gör ammonia. Så då kan vi skaffa en sån. Och någonting jag vill skaffa i nästa avsnitt är den här Toxic Vacalo någonting. Den kommer bara göra så att vi blir väldigt farliga. Vi kommer kunna skjuta. Ja, ni hörde det där rätt. Vi kommer kunna skjuta på andra celler. Men ja, vi lägger till 2 sådana. Så får vi hoppas att jag inte tar för mycket ATP att använda. Så finish. Får vi ammonia och glukos? Nej, vi får inte båda. Jo. Det är typ båda. Du vill sluta putta på mig. Typ-ish får vi. ATP får vi inte när man går runt. Men det är ju för att vi har. Så egentligen, när man har tillräckligt mycket sådana, så kan man bara bli den ultimata cellen. Man tjänar allting bara utan ens ta någonting. Det här spelet, det är inte riktigt klart, som sagt, typ 100 gånger. Så därför så finns det ingenting mer än bara cellen, än bara det här. Men det kommer komma mer grejer förut, sen. Och jag håller även koll
för att i deras Discord. Länken finns i beskrivningen om ni vill gå med. Och Discorden då, den får man hålla koll lite på och se när nästa uppdatering kommer. Och de har skickat lite grejer om att det kommer att komma en uppdatering ganska snart. Så vi får... Man kan zooma! Oj, oj, oj! Titta på den lilla cell! Coolt! Det visste jag faktiskt inte om. Zooma ut jättemycket. Jag tar massor med ATP. Men ja... Vi kommer inte få något gjort om jag bara står här och zoomar in och zoomar ut. För att... Eller jo, egentligen så kommer vi få det, men vi kommer inte få någonting gjort. Skulle jag ha sagt. Kanske till och med sa det. vi får vänta lite på ATP:n. Vi växer hela tiden. Växer så det knakar. Här finns det fosfat, glukos och ammonia. Här har vi en farlig kille. Han ska vi säkert inte gå nära. Helst inte. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Vi måste fixa lite ATP-skapare. Alltså. Nej, putta inte mig för då drar jag bara ATP. Döda mig inte, snälla. Ja, nej. Jag kommer dö. Får ta lite health. För att vi kan ju bara egentligen stanna och bara få ATP. Men putta inte på mig, jäkla... Nej, usch. Så, editorn. Gott. Här har vi den. Den ska vi in... vi lägger till den här. Och två såna. Så, men ja. Jag tycker det här blir ett bra ställe att vi avslutar denna episod. Kommentera, likea. Och så ses vi nästa gång. Polen här upp. Där var den. Nu vet jag vart den var. Så där är polen. Längst uppe i högra hörnet för er. Så finns det en liten pol. Och där står det, då kan ni trycka på det lilla i-et. Och sen så kan ni ge en recension. Och säga vad ni tycker om spelet. Och om ni vill att jag ska fortsätta. Ni kan även trycka på någon av de här två videosarna. Och prenumerera på mig. På mig. Där. Prenumerera på Sverker och Emil. För de gör bra grejer. Prenumerera på Gabs. Han gör också bra grejer. Men hej då!